Vi vill förstå fenomenet jobbonärer, det vill säga personer som arbetar men är pensionärer. Det här är en grupp som har växt väldigt mycket på svenska arbetsmarknaden det senaste decenniet. Och på många sätt så speglar jobbonärerna den här politiska målsättningen om ett längre arbetsliv. Där ett aktivt åldrande involverar arbete. Och även om de här sakerna har belyst väldigt mycket i media på senaste åren så tror vi att det finns fler perspektiv och berättelser att utforska kring just det här området då. Ja, vi har tänkt att använda både enkäter, intervjuer och observationer. Vi har tänkt att kartlägga framväxten av jobbonärer och seniorbemanningsbolag. Vi ska undersöka deras drivkrafter till arbete, deras upplevelser av arbete. Och vi ska också tolka de olika typer av narrativ som existerar både på seniorbemanningsbolag och i samhället och som legitimerar arbete efter pension. Vi hoppas att projektet ska bidra till förbättrad förståelse för den här växande gruppen arbetstagare på den svenska arbetsmarknaden. På längre sikt hoppas vi att vi kan bidra till att identifiera luckor i lagstiftning men också förbättra arbetsvillkoren för den här gruppen. Kanske ökad positiv flexibilitet som vi tror många äldre efterfrågar sent i arbetslivet.